Och hur fan ska jag veta vad det här är för något? Alltså, men vad betyder det här? Alltså snälla, kan ni sluta ha typ alla bokstäver i hela jävla världen i ett ord? Hallå där! Idag ska vi göra egentligen två utmaningar. Jag bara, som om ni inte visste hur många två var liksom. Jag ska spela Sims på finska. Jag skrattar av att bara säga ordet finska. Grejen är att finska är så jävla knepigt. Det roliga är att tyska, jag har spelat på tyska förut, men grejen är att tyska är ju fan mer nära svenska än vad finska är. Det här kommer bli helt vansinnigt, jag kommer inte fatta någonting. Vad vill du? Och vad fan vill du? Du får klippa ut det här sen. Okej. Åh herregud. Usi peli, lata peli. Okej, peli är alltså spel. Det är så jävla cringe att spela in när du är här inne. Du bara, hallå, jag försöker få mig strumpor där. Men varför kom du in naken om du inte har duschat? Jo, jag har duschat. Ja. Du sa att det såg till regnet, det kunde lika gärna varit. Ja, jag gick ut och ställde mig i regnet. Drog i lite schampo. Okej, usipeli, latapeli, det är liksom alltid dubbelbokstäver har jag lärt mig. Jag tänker vi ska göra en till challenge i det här finska, förutom att det är finska så ska jag göra en challenge som heter Ugly to Beautiful eller något sånt där heter. Alltså nu, jag vill bara säga på en gång att man är vacker som man är. Och detta är ett spel, så don't take me too seriously. Men jag tänker helt enkelt att vi ska hitta en. Det man ska göra i den här challengen är helt enkelt att hitta en jävligt hur fuck ska jag kunna veta? Det här är förresten mitt konto, som ni vill ladda ner mina hus, så har jag dem här. Hur som helst, jag tänker att vi ska koti i... Ja men alltså, ge mig cancer istället, snälla. Jag tänker att vi ska söka... Ja men hur fuck... Hur fan ska jag kunna förstå det här? Hur? Okej, vi ska söka på ugly beauty. Så kommer det upp något. Så kommer det upp olika. Men det man ska göra i den här challengen är i alla fall att hämta. Vad är det här? Man ska hämta en sim. Och så ska man göra den så fin som möjligt. Utan att ens... Alltså jag kan förklara sen, men vi ska i alla fall ladda ner en jävligt ful sim här. Varför? Jag vill också kunna göra så här fula simmar. Det var ju någon som hade laddat ner den som var helt så här fucked i ansiktet. Det är synd som fan att slider mod inte finns kvar. Se, jag antar att det är det man trycker. Det här är så jävla svårt. Men jag vill ju ändra henne. Alltså på riktigt, fuck me vad ful. Vad heter hon ens? Kai killa urilla gorilla. Gumila. Pej, vän, tejt. Ja men hur fan, okej. Pu, tarm, han, ho, toj, otoj. Va? Finska? Pup, nej men hur, pup, nej men alltså, pup, tabellit. På finska så är att vara okej. Hi ville mielin. It doesn't sound like you're okay, men ja. Ska vi ändra is? Åh! Oh, jag gissade verkligen bara. För hur fan kan man förstå det här språket? Hur kan man lära sig det här språket än? Hur kan man ens vara född med det här språket? Fan vad jag kläddat i den här då. Brianna, okej, Brianna. Nu ska vi göra någonting åt det här. Okej, och grejen är då alltså att man får ändra henne. Det man får ändra hur mycket man vill, men det enda man får göra är att det man inte får göra det är att jag får inte trycka på ett nytt ansikte, utan jag måste liksom ändra manuellt. Så det tänker jag göra nu, okej. Really bitch, you look terrible. Så nu ska vi göra, I'm gonna make you beautiful again, okej? Går det på något sätt att, alltså... Hur fan ser hon ut? Det här är det sjukaste jag sett. Ah! Jesus, det var inte meningen att göra sådär. Okej. Okay. I think I'm on it. Oj oj, det börjar likna någonting. Hon ser helt... Okej, okay. Ixity...
Yxi tyck ni yxi kaxi fuck you. Yxi, men nu ska jag säga det här, okej? Okay? Ja, ah, vad trevligt att jag förstår. Yxi ty isko tien mokaus. Close enough. Allergiker lite brett huvud kanske. Girl, those cheekbones, you could carve somebody's chest with those. Börjar det likna något? Nu börjar det fan se bra ut. Ögonen. Ja, men hur fan ska jag göra nu då? De är jättesmå. Hallå. Så. Okej. Men jag tror kanske hon ser... Ja, men hon ser fan helt galen ut. Men ja. Jag tror kanske hon ser lite galen ut just för att... Because of these ears... I mean... Kom igen, Per Lennström. Men alltså, hennes näsa är så jävla... På det... Ah, men Jesus fucking Christ. Åh, oh, gud. Nu så. Nu börjar det likna någonting. Okej, jaha. Kan man, så här får man väl ändå göra. Jag får väl ändå ge henne ett skin. För jag vill ju, jag vill att hon ska ha ett skin nu. Oh, look at that. Look at that. Men Jesus, varför har hon sån där? Vad blir det nu då med ögonbrynen? Varför blir de så? Jaha, det är ögonbryn på skinnet. Alltså hennes läppar är verkligen gigantiska. De behöver kanske inte vara så jävla stora. Now you look fine as hell. Det här är en nosa. Det här är en näsa som jag önskar att jag hade. Jag önskar att min näsa var så här. Jag hatar min näsa nu. Alltså den är så jävla jobbig och i vägen bara. Okej, nasselinen. Nu. Romantico. Ja, men det var ändå okej. Det var ändå close enough. Det måste jag faktiskt ge Finland. Och det var faktiskt nära. Varför kan det inte vara allt finska? Vad är detta? Ja, men okej. Bra att jag bara, vad är detta? Så ska jag läsa vad det är. Och så bara... Herkelel med slir koirani stäve. Nämme simmit raka stavat. Finland, vad gör ni? Peinikora. Ja. Peinikoira. Men snälla någon, så. Nej, men snälla då. Jag fattar inte. Jag vill inte mer. Men en sån här typ kan jag väl ha. En liten lassi. Hej, ålen. Okej. Etunimi. Så får den heta. Kudaslerbjö. Ja, det är väl close enough. Det är väl ganska decent finskt namn ändå. Okej, she doesn't look like a freak anymore. Fan vad härligt. Nu ska vi, ja men nej, jag orkar inte bygga ett hus, gud vad drygt. Flyttar vi in er, inte, ja men vad fan, vad ett, åh! Helvete! Okej, okay, jag tänker så här, vi ska försöka öppna en, okej. Okay. Vi ska öppna en klinik. Osta Elaine Klinika. Mangolio? Är det den som är, ja, men det här, den här stan fattar inte jag varför den finns. Vad är grejen? Okej, vi gör så här. 100 1000. Nej, det gick inte. Okej. Okej. Jaha. 10 000 då. 20 kanske? Ja, hur fan? Ska jag bygga en klinik på 10 000 spänn? Och hur fan ska jag veta vad det här är för något? Det här kommer bli så jävla svårt. Men pirtet. Hur fan ska jag kunna veta vad pirtet är för någonting? Pirtet. Men alltså, vad gör jag nu? Vad håller jag på med? Jag vet inte. Snälla, alltså jag orkar inte. Vad ska jag göra? Alltså, men vad betyder det här? Alltså snälla, kan ni sluta ha typ alla bokstäver i hela jävla världen i ett ord? Jag vet seriöst inte hur jag ska göra detta utan att fejla hårt för att jag förstår ingenting. Det där var alltså en sån där. Det vet jag inte vad det heter på svenska. Hur, alltså på riktigt nu? Så vet inte längre vad jag ska göra. Men hallå. Alltså, va? Vart
är dekorationer då. Det är liksom det återkommande problemet är att jag inte kan finska och att jag valde att spela spel på finska. Okej, så nu tror jag att jag är klar med min klinik här. För jag har bockat av allting som behövs. Jag har dock inga anställda. Det vet jag inte hur man gör. Ja, okej. Men vi anställer henne. Det var det värsta självaste fan vad det skulle vara. Men jag vet inte riktigt hur det är att äga en sån här strandsmigen. Jag vet inte riktigt hur det är att äga en sån här ställe för att jag har aldrig gjort det förut. Och jag vet inte om det är någon mer anställd eller det verkar som att hon liksom, ja, jag har ingen aning. Men nu har jag i alla fall öppnat en klinik. Jag vet inte hur jag lyckades med detta på finska, men det lyckades jag med hur som helst. Jag tror att jag måste pausa, eller jag måste i alla fall, jag måste avsluta just den här videon här. Jag lovar att göra längre videos en annan gång, men jag har ont i huvudet av den här studielampan nu. Och ja, jag fick ju lite shit done i alla fall. Oh ja, hörde ni den där knaken? Det var min rygg. Helt enkelt. Ja, ja, men hur som helst. Vi ses snart igen. Glöm inte att följa med på Snapchat och Instagram så hörs vi snart igen, mina kära små vänner. Ja, det är då vi ses och gör farväl. God natt.